Så där. Den här figuren den ska vridas ett halvt varv medurs. Om jag vrider det här en halvt varv medurs så ska jag sen då rita hur den här figuren ser ut. Så jag tänker mig den här punkten som finns här. och så Sen så roterar jag den här ett halvt varv. Då kommer den punkten att hamna där. Så vi tar en, två, tre. Så tar jag en, två, tre och så sen kommer det att bli likadant på andra hållet. Den här punkten. När jag roterar den ett halvt så kommer den att hamna där. Så jag kommer att få den här linjen. kommer att vara på precis samma sätt. Men sen är det så att den här punkten, om jag roterar då hela den här figuren 180 grader. Det är samma sak som att säga att jag, jag flippar runt den där. Jag vänder på den. Och Då blir den här punkten kommer att hamna där uppe. Så den här lådan den kommer alltså att finnas här. Sådär. Så den här lådan kommer att komma här uppe. då. Och den här punkten, när jag roterar 180 grader så kommer den att hamna där. Så jag kommer att få den här triangeln att hamna under på det här sättet. Så där kommer figuren att se ut när jag har vridit figuren. 180 grader, ett halvt varv med dusch.